Då gör vi så att vi lyfter bilen och ställer den på pallbockar. Så där, nu står bilen på pallbockar ordentligt. Och jag har stoppklossar bakom bakhjulen, så att nu är bilen säkrad och så törs vi krypa in under och börja jobba. Så det första vi ska göra nu för att kunna byta oljan är att ta bort den här hasplåten. Den är av plast förstås. Sitter med T25 Torx. Ett gäng runt om. Bara att börja skruva loss. Jag brukar spara mitten bak till sist. För i framkant här så sitter den inhängd med sådana här plastflärpar. Så att den ramlar inte ner i framkant, men i bakkanten gör det. Så därför tar jag mitten bak sist. Så, och så skjuter man den här lite grann bakåt så kommer den loss. Får vara lite försiktig, det kan vara lite skräpigt här i. Nu är allting väldigt varmt här så att man får vara lite försiktig när man ligger här under så man inte bränner sig på saker. Här sitter oljepluggen. Syns det här, va? Ja, det gör det. Jag kan vinkla ner den här lite grann. Så. Och det ser ut att vara en 19 mm. Så vi tar en 19 mm hylsa och ett tråg och ta all spillolja i. Och nu är ju oljan väldigt varm då, så man får vara lite försiktig här så man inte bränner sig. Jag ska ta uppifrån lite där. Och oljetråget är redo. Bara att ta pluggen för att se om man kan låta bli att tappa den. Det är alltid trevligt att slippa. Varmt. Aj. Och hej. Jättebra. Nu får det här rinna tills det inte rinner längre. Så ska jag gå och torka av pluggen.
Så, nu ska vi ta oljefiltret. Och det sitter fram till. Där sitter oljefiltret och så flyttar jag spilltråget här lite grann så vi kan få loss det och få ner oljan ur det i kärlet här och inte på garageuppfarten. Oljefiltertång är bra. Och oljefiltertång använder man bara för att dra loss filtret. När vi sen sätter dit det nya filtret så drar vi det bara för hand. Här vill man heller inte tappa för då skvätter det något alldeles förfärligt. Jag låter det rinna ur lite grann så här först innan jag tar loss det sista. Det är också lite varmt får man vara beredd på. Sådär, inget spill. Bravo! Sätter vi på ett nytt filter. Likadant. Och det som är viktigt här är att se till att den här gummipackningen som sitter i filtret, att det verkligen följde med det gamla filtret så att det inte sitter kvar här så att du får dubbelpackning. Sedan ska den här packningen smörjas lite grann för att den ska glida och täta bra. Kan vi ta lite motorolja på den. Så. Och så skruvar jag tillbaka nya filtret. Så. För hand har jag dragit det. Ganska hårt för hand men absolut inga verktyg. Behövs inte. Och så ska oljepluggen tillbaks. Och på oljepluggen sitter det en kopparbricka som ska täta då. Och varje gång man skruvar åt den här så komprimerar man kopparbrickan lite grann. Så att vid oljebyte så sätter vi på en ny kopparbricka. Och det här har droppat färdigt tycker jag. Jag orkar inte vänta på mer. Så i med pluggen. Kopparbrickan, var hamnar den då? Jag vill att den ska följa med skruven. Där.
Ser inte vad jag gör riktigt. Så. Så, jag måste torka av mig lite. Ett ögonblick. Så där, och så brukar jag brukar spola rent lite grann för att få bort oljerester. Så, blankt och fint. Och sedan ska den här dras åt nu då. Den ska sitta bra, men drar man för kung och fosterland så drar man sönder gängorna och då blir det dyrt. Så, bottnat. Och så ska den här kopparbrickan ju squishas ihop lite grann. Och där har den gjort det. Jättebra. Tvätta fint lite grann runt oljefiltret också. Så, jättebra. Nu ska vi upp och fylla i ny olja. Så, vi ska fylla in ny olja. Jag har köpt kastrololja. Och det viktigaste med oljan är att den har rätt viskositet, 530 för den här motorn. Och att den har rätt kvalitet. Och kvaliteten för den här ska vara Volkswagen 50400 50700 som är long life oljan som är godkänd av Volkswagen. Motorn tar någonstans uppåt mellan 3,8 och 4 liter olja. Så jag har mätt upp 3,5 liter tänkte jag börja med. Och så startar vi motorn så oljefiltret får fyllas och sen så kollar vi av och kanske toppar upp lite grann. Jaha, nej, gick inte att sätta en tratt i. Då får vi hälla fint. Och det bästa sättet att hälla olja ur en dunk är att lägga dunken på sidan, för då kluckar det inte och så är det större chans att man får oljan på rätt plats. Tjusigt. Sätter vi på locket och startar bilen en kort stund så oljefiltret får fyllas. Och sen så ska vi kolla oljenivån.
Så, nu har oljan fått sjunka ner lite. Då tar vi och kollar nivån. Tar upp och torkar rent först. Och här har vi då ett område där inom oljenivån ska ligga då. Så vi får se. Som det ser ut nu så är det nivån är i nederkant av det här området. Så vi gör så att vi ska ha i en skvätt till. Några deciliter till. Kollar vi igen. Och nu är det mittemellan strecken där. Och jag räknar lite på fingrarna och jag har haft i 4 liter olja. Och det är, tror jag, vad serviceboken säger att man ska ha i också. Så oljebytet får vara färdigt med det här. Nu ska vi bara kolla på undersidan så att ingenting har läckt och allting ser bra ut. Så, blank och fin. Så vi kikar här. Det är inget oljeläckage kring pluggen och det är också torrt runt oljefiltret. Så att det här har gått bra. Så det enda som återstår på undersidan här nu är att sätta tillbaks hasplåten. Och det är precis likadant som att ta loss, fast åt andra hållet. Sätter i den i framkant. Och så tar vi mittenskruven bak först. Oj. Det här är ju smidigare att göra på lyft, men det går också att göra på garageuppfart. Ser inte. Där. Torra, härliga skruvar. Så, och så de andra. Så, färdigt. Då återstår bara att återställa serviceindikeringen. Och det gör vi på så vis att vi håller den knappen, slår på tändningen, släpper, håller igen
Färdigt. Och så kan vi stänga av bilen. Och nu när vi startar bilen nästa gång så tycker den i och för sig att vi ska byta nyckelbatteri, men det spelar ingen roll.